hoppas det är ett trevligt sjukhus ut i Skåne. Dit kom jag resande i såret på en fåne. Han var i Grekland när han sladdade med vespan och blev inlagd ett dygn och fick 120 stygn. Och där på sjukhuset så träffade han mig. För jag är en MRSA. Jag trivdes bra i killens sår, men väl på Uma steg jag av på närmsta bår. Jag kröp runt och hade trevligt på en nybyggd akut med runda former där allt var ljust och trevligt. Där fick jag 20 000 barn och smittade ner en massa viktiga organ. Hade villa under armen och ett sommarhus i Skrev, för jag var en glad MRSA. Men sen slutade min fest. Någon kom på att jag var gäst. Alla började med handskar och med handsprit och jag kunde inte ha lika roligt. Isolerad som en ö, trodde att jag skulle dö. Men då kom min räddare, han hade läkarrock och han var en örondoktor. Han var så glad och snäll och struntade i spriten. Jag tog ett skutt och kravlade upp för tummeliten. Jag observerade när han paracenterade och jag kröp upp och satte mig under doktorns ring. När han var klar tog han och tittade sig omkring och han började peta näsan. Jag trivdes bra i doktorns kran. Där var det varmt och skönt, jag byggde upp en klan. Kurra gömma under konkorna och fika på snor och sedan gunga vi glatt ut i mustaschen. Och typ var det 20:e minut kom där en ny patient och jag fick hoppa ut. Efter 4 veckor fanns jag överallt på min klinik, för jag var en glad MRSA. Men sen blev det bara skit. Jag gav doktorn meningit, så han hamnade på IVA och de odlade och de märkte att jag växte i kranen. De gav något intravenöst. Mitt problem blev inte löst, för någon sa det att nu ska vi bilda sus. Vi är samma sjukhus. Usil, det är ett trevligt sjukhus ut i Skåne. Dit kom jag resande tack vare någon fåne som gjorde nytta med beslut om att flytta på min doktor, så jag kom till IVA ut i Lund. Här blir det kul för mig att vara en liten stund, för jag är en MRSA.